familjetur på Uttran. Förvånansvärt stabilt, men just nu kände jag att det mjuknade lite grann. Kände du också det, Klara? Inte? För du är så lätt. Uttran, vår hemsjö. Åkte här igår senast. Det kan nog vara lite mjukt inåt här sen, Klara. Annandagen. Ska vi se här. Garnviken. Ja, vi behöver inte åka in i viken här utan glida utåt. Långa skridskorna nu då? Ska du igenom? Ska du igenom där eller? Ja.